Oj! Hej! Oj. Hej. Hallå, hallå! Sorry, så att du pratar. Välkommen in, vän. Hej, tack. Oj, du ser ut som en riktig Karlstadbo, tycker jag. Jaha, på vilket sätt då? Ja, men du ser rolig ut. Eller du ser härlig ut, den här energin. Nej, ja. Han ser rolig ut, säg som det. Rolig? Nej, men du ser kul ut. Jag älskar Frilla. Jag gillar Frilla också. Så snyggt hår. Vad ska du köra för någonting? Jag tänkte köra lite Boyzone. Boyzone? Ja, det var otippat. Den såg inte jag komma, men det är kanon. Kör igång. Ja, ska jag börja eller? Ja, vi kan köra igång. It's amazing how you can speak right to my heart. Without saying a word, you can light up the dark. Try as I may, I could never explain why you're here when you don't say a thing. The smile on your face lets me know that you need me. There's a truth in your eyes saying you'll never leave me. The touch of your hand says you'll catch me wherever I fall. You say it best when you say nothing at all. All day long I can hear people talking out loud. Men det var väl trevligt, Erik. Men du har ju tittat på Idol på TV. Ja, det har jag gjort. Känner du så här när de andra sjunger, det där gör jag lika bra? Nej, jag känner att jag är mycket sämre. Nej, men det är kul att komma hit och testa ändå. Ja, prova lite. Ja. Men Erik har ju väldigt mycket självinsikt. Ja, självinsikt. Det saknar många av de sökande. Men du har ingen annan grej än något svenskt? Har någonting på svenska? Vi kunde höra för en kort, en vers som refräng. Jo, det kan jag väl göra. Håll mitt hjärta, håll min själ. Lägg ditt huvud i mitt knä. Ta mina händer och gör mig hel. Håll mitt hjärta, håll min själ. Ja, det blir lite grann som en viking som sitter ensam på en stubbe och sjunger där. Ja, någon sån här blir du ju inte för dig. Nej. Det har vi nästan lätt ut, va? Men du förstår ju det själv. Ja, jo, det gör jag. Men vad kul att ha dig på besök. Att det är de som är bra mycket bättre än vad jag är. Du är fin. Du är supercharmig, Erik. Ja, det måste jag säga. Dela med dig lite av självinsikten där när du går ut i väntrummet. Jajamän, det ska jag göra. Ja. Tack så mycket. Hej. Det var trevligt.